bollen mot Battan. Battan söker skottläge. Battan med skottet. I mål! Ken. Sandberg Magnusson. Att löpa på för Nilsson, men där är också Persson. Och Persson är snabb. Nilsson tar tillbaka bollen. Läge för Björken. Björken med skottet i mål! Det är kvitterat på Grimsta. Fritjof Björken dunkar upp den där i nättaket. De riktigt höga bollarna här då. Jätteläge för Troné. Johansson sätter ny fart. Får passningen också. Johansson är igenom. Johansson gör mål! Ja, där kommer det där kontringsläget igen.